Fru talman, Brexit är ett sorgset kapitel i Europas historia. Vi behöver mer samarbete, inte mindre. På så sätt tryggar vi stabiliteten och freden på vår kontinent. En kontinent där konflikter och krig en gång i tiden avlöste varandra. Men nu när de nationalistiska krafterna i Storbritannien fick sin dröm uppfylld gäller det att vi som tror på samarbete ser till att vi får ett avtal som sätter framtiden först. Det gäller att vi lyckas få till stånd ett avtal som möjliggör ett bra handelsutbyte men likväl står upp för EUs inre marknad, skyddar EUs rättsordning, inte tummar kring miljö- och klimatpolitiken, står upp för våra arbetstagare rättigheter samt grundläggande fri- och rättigheter. Boris Johnson kan inte äta kakan och ha kakan kvar. Hans lungor har redan ställt till allt för mycket. Vill han säkerställa ett bra frihandelsavtal så gäller det att han även står upp för kraven som jag nyss nämnde. Och slutligen till ungdomen i Storbritannien som i överlägset majoritet rustade för att stanna kvar i EU. Till dem vill jag säga, ge inte upp. Vi är många som ser fram emot en framtid där ni får styra och våra vägar kan bli ett igen. Tack.